Nej men hej på dig! Idag så ska vi gå och prata lite grann om olika mediatyper som vi kan ha på en webbsida. Vi kan ju infoga massvis med olika typer av media på webbsidan. Det behöver ju inte vara bara text så att säga. Vi kan ha ljudfiler, videofiler och eh, kanske ännu vanligare olika typer av bilder på webbsidan. En bra sak att ha med sig är att eh, alla detaljer som vi lägger på en webbsida eh, ökar ju den tid det tar för besökaren att kunna se webbsidan. Eh, Extremt tydligt blir det här i de fallen där vi har kanske videofiler och ljudfiler. Men en av de stora grejerna som gör att webbsidor tar lång tid att ladda är just bildfiler. Vi kommer att ägna dagen i ganska hög utsträckning åt att kika på olika medieformat som vi kan lägga på bilden. Eh, på, på webbsidan. Olika medieformat som vi kan lägga på webbsidan menar jag naturligtvis. Så det är det som vi kommer att kika på ganska mycket här idag. Eh, den första delen som jag tänkte att vi kunde prata om handlar om ljudfiler på webben. <hör> vi vill ju se till att ha så mycket ljud för så lite bytes som möjligt så jag tänkte vi tar och hoppar in i det där och kikar lite grann på olika typer av ljud. En sak att <hör> ha med sig redan från början är ju det här med typer av komprimering. All media som vi har på webbsidan vill vi på något sätt kunna komprimera och eh, det finns några olika sätt att komprimera på. Man brukar prata om förstörande och icke-förstörande komprimering. Det här gäller inte bara ljud. Det gäller många andra typer av format också. Om vi har video eller bilder så även där pratar vi om förstörande och icke förstörande komprimering. Vi behöver inte ens prata om saker och ting som kan lägga på en webbsida. Om vi pratar om inlämningsuppgifter som ska sippas. Jajamensan. Det är ju komprimering där. Vad är då skillnaden de här två emellan? Om vi börjar med förstörande komprimering. Så en förstörande komprimering jobbar på det sättet att den minskar filstorleken genom att helt enkelt ta bort information. Och vilken information tar den då bort? Ja, den tittar ju på saker och ting som kanske inte anses så viktiga. Om vi exempelvis tar ljudfiler, för det är ju trots allt ljud och audio som vi pratar om just nu. Så vissa ljud, ljud är uppbyggt av frekvenser. Saker och ting som ligger väldigt lågt i frekvens, exempelvis under 20-25 hertz ungefär. Det är väldigt lågfrekventa toner. Alla kan definitivt inte höra 20-25 Hz. Vi får oftast komma upp mot en 30 Hz, kanske 35 Hz för att vi ska kunna höra det hela. Många högtalare kan heller inte spela upp ljud som är under kanske 40-50 Hz. All information som ligger lagrad i de här lägre frekvensbanden skulle vi helt enkelt kunna bara Ta bort. Samma sak gäller på den andra skalan, det andra spektret av skalan. Man brukar säga att man kan höra toner som är så pass högfrekventa så upp till 20 kHz. Men 20 kHz, ja, det får man nästan vara nyfödd för att kunna höra den typen av frekvenserna. När man har blivit några år, säg 8-10 år ungefär, så sjunker den här eh, vad ska man säga? möjligheten att köra och höra riktigt högfrekventa ljud. Om du har fyllt 20 så är det troligen så att du har problem att höra frekvenser över 18 000 Hz. 18 kHz alltså. Är du runt en 30 så kan det vara svårt att höra saker och ting över 17 kHz och så vidare och så vidare. Ju äldre du är desto lägre frekvensband kan du höra. I den övre skalan så när vi ska ta bort och förstöra ljud så låter det ganska bra att ta bort extremt lågfrekventa toner och extremt högfrekventa toner. Sådär. Det var den ena grejen vi kan ta hänsyn till när det gäller att förstöra ljud genom komprimering. En annan sak som kan vara bra att veta är att eh, när vi, när vi pratar stereo, att uppfatta vad som kommer ur höger eller ur vänster högtalare så att säga. Det är enklare ju högre frekvens vi har. Så om vi har ett väldigt ljust ljud, kanske två kHz ungefär. Det är ett väldigt ljust ljud. Där kan vi då väldigt lätt lokalisera om det kommer ifrån det hållet eller ifrån det hållet. Ett lågfrekvent ljud, kanske 70 Hz, en mullrande basgång till exempel, har vi mycket, mycket svårare att kunna lokalisera. Så ju lägre frekvensen är desto mindre viktig blir stereoeffekten om vi har ett en djup bas så behöver vi inte separat kunna beskriva höger och vänster kanal exempelvis för det här ljudet. Vi kan helt enkelt bara säga att det där är mer eller mindre en monosignal, det vill säga en signal som är likadan på båda ljudkanalerna. Normalt sett så är det ju två ljudkanaler som vi jobbar med. Det finns massvis med saker som vi kan använda oss av vad det gäller förstörande ljudkomprimering för att göra ljudet så litet som möjligt i byte räknat för att kunna få ut så mycket som möjligt i hörsel räknat så att säga. Exempel på förstörande komprimering är mp3 och och AAC exempelvis är vanliga förstörande ljudformat. Förstörande ljudformat det låter hemskt men Tänk att det vi tar bort är först och främst saker som vi som människor ändå inte kan uppfatta. Såvida vi inte har exceptionell hörsel. Folk som har exceptionell hörsel klarar inte av att lyssna på Spotify för det låter så komprimerat. Så, andra änden av skalan eller den andra typen av komprimering är icke-förstörande komprimering. En icke-förstörande komprimering ser till att minska filstorleken utan att förlora någon ljudinformation. Det här kan man göra på många olika sätt men det vanligaste sättet är att vi helt enkelt beskriver ljudet på ett smartare sätt. Vi kan minska filstorleken med att behålla samma ljudinformation i filen. Men vi beskriver ljudinformationen helt enkelt på ett smartare sätt. Att exempelvis säga att det här ljudet spelas upp i både höger och vänster kanal och bara beskriva själva ljudet som skickas ut till båda kanalerna kan vara ett sätt att på ett smartare sätt beskriva ljudet. Det finns många olika saker och många olika sätt som vi kan använda oss av för att använda icke-förstörande komprimering. Det kan vara bra att veta om att hur smart vi än beskriver ljudet i en icke-förstörande komprimering kommer vi aldrig att kunna komma ner i de filstorlekarna som en förstörande komprimering kan göra naturligtvis. Exempelvis så Flack eller Free Lossless Audio Codec är en av många exempel på icke-förstörande komprimeringar som vi kan använda oss av. Det är dessutom den klart vanligaste icke-förstörande komprimeraren. När det då gäller ljudkomprimering så finns det framförallt ett par olika saker som vi tänker på. Eh, bitrate är en viktig sak att hålla ordning på när det gäller förstörande eller icke-förstörande ljudkomprimering. Bitraten refererar till den mängden data som överförs eller bearbetas per tidsenhet. Man brukar ofta mäta den här i kilobit per sekund. Ju högre antal bitrate du har desto oftare beskriver du ljudet. Om vi exempelvis tar 48 kHz så är det 48 000 gånger per sekund som vi berättar vilket ljud som skickas ut och om vi använder oss av kanske 8 kHz är det åtta gånger i sekunden som, som vi berättar vilket ljud som ska skickas ut. Så ju högre bitrate du har desto högre kvalitet får du också. Och naturligtvis även desto högre filstorlekar också. Ljudformat är nästa grej som är bra att tänka på. Ljudformatet är det sätt som vi använder för att spara ett ljud på. Ljudför, ljudformatet är den specifika metoden helt enkelt som vi använder oss av för att spara ljuddata till en fil. Det brukar berätta hur ljudet ska representeras, hur det ska komprimeras och så vidare. Väldigt vanliga ljudformat som vi använder oss av är mp3, eller og, FLAC eller det helt okomprimerade originalformatet så att säga VAV. Eh, VAV är det ljudformat som är den absolut högsta kvaliteten. Det är ett helt råformat som inte innehåller någon specifik översättning av hur saker och ting ska gå till. Sådär, då har vi pratat lite grann om eh, förstörande och icke-förstörande ljudformat och lite grann om hur en ljudkodik jobbar för att förvandla en insignal till en ljudfil på ett förstörande eller icke-förstörande sätt med hjälp av att använda olika bitrates och så vidare. Vi kan väl ta och prata lite lite grann om hur vi kan göra sådana här saker. På webben. Vad det gäller att streama ljud på webben så ser vi till att anpassa streamkvaliteten efter hur mycket mottagaren kan tänkas ta emot. <clears throat> De två vanliga sätt. Att streama ljud på är HLS eller HTTP livestreaming. Andra sättet är Dash Dynamic Adaptive Streaming over HTTP. Det där är de två olika sätten som vi normalt sett använder för att streama ljud över webben på. Du kan se i texten här lite grann kortfattat i alla fall om hur de här olika typerna av av sätt att streama ljud på hur de eh, jobbar helt enkelt. Jag kan väl nämna det att HLS-sättet är utvecklat av Apple. Det är framförallt IOS-enheter och webbläsare och annat eh, Applit som använder sig av det där sättet medan Dash är ett öppet protokoll som erbjuder en betydligt bredare varieté av läsare som har stöd för den. Vad det gäller Dashformatet så fungerar den över ett hela breddet av webbläsare, Android-enheter och mycket, mycket annat. Den har även stöd för iOS-enheter så man är inte helt rökt om man kör en iOS-enhet för den sakens skull. Sådär! Det där var i alla fall en liten introduktion till hur vi kan optimera ljudfiler för att eh, hanteras på webbläsaren. Eh, att streama ljud är väl kanske ingenting som man gör varje dag så att säga men eh, Just att koda ljud kan vara ganska bra att veta om hur det går till för tekniken som används för att koda ljud är samma teknik som används för att koda video och bilder och mycket, mycket annat. Så helt bortkastad tid var det inte att lära sig lite grann om ljudkodex på webben. Nu tar vi lite praktiskt exempel på det här tycker jag. Så kör hårt.